just Holmén som får den här bollen när vi spelar igång på Guldfågeln Arena mellan rödklädda Kalmar mot Elfsborg. Ja, potential finns ju definitivt med Ondrejka, Alm och så nu även Gudjonsson in. Hult, inlägget, Sätra! Gudjonsson lyckas vinna den där duellen mot Chamon och tar sig förbi Gustafsson på ett läckert känn också. Oj, oj, oj. Kommer han här, Gudjonsson, han går på eget avslut. Fanns läge att släppa den där till Ondrejka. Olsson. Hult. Kommer igen. Om man får till inlägget bättre den här gången, Hult, och den går rätt till Gudjonsson. Det är inte helt enkelt alltid, men han kommer upp perfekt, inte under bollen utan kan gå över. Behöver inte nicka den uppåt, kan nicka den neråt. Klar av den också i bra uppfattning. Men Anasi lite mer en spelare, mer lik Oliver Berg skulle jag säga i spel. Nu finns han med Anasi i straffområdet när bollen går in till Berg! 1-0 Kalmar och Elfsborg har den andra halvlek som börjar mardrömslikt. Jättesnabb omställning här där Chamon driver upp bollen och så följer egentligen många med och Röm och släpper faktiskt Berg lite där i mitten och då är han i perfekt yta. Jättefin inspel och bara sätta till. Det har vi sett Berg göra för, men det var ett tag sedan nu. Tredje målet för inlägget. Vart sitter det någonstans? Jo, det sitter på Gudjonssens cykelsparksfot. Ny boll mot Strand, skickar in den på ett här i Aga, men avslutet blir en snedträff från norrmannen. Gudjonsson, Römer, här är Bernhardsson, kan skjuta och gör det, och vilken räddning av Friedrich! Magisk räddning av hemmamålvakten, som efter att ha räddats av Lindahl i första läget. För en kanonräddning. Kolla här första gången. Mm. Ja, här har vi chansen igen, Anders. Vilket skott av Bernhardsson, men vilken räddning också från Friedrich. Fin, bra boll där av Boateng som skapar den första chansen. Då finns ju Sebastian Holmén där inne. Går bollen mot honom. Nej, Aga är där och den går förbi. Römer. Om man inte hittar på någonting nu under den sista tilläggsminuten. Som det ju såklart inte blir, vi är uppe på 96 och då räknar vi in 3 poäng för Kalmar FF.